Hej och hallå hejsan, välkommen till ny mukbang video. Kommer? Ja, massor. Eller inte massor, men det kommer. Bra, tack. Jag har med mig lille man idag. Och vi äter enchiladas med lite broccoli och blomkål. Ska ha lite örtsalt på. Åh, vad heter det? Broccoli nog. Ska vi se hur det här smakar. Gott. Var det gott, David? Du äter det här för. Men det var jättegott med örtsalt på broccoli. Ja. Ja, vi har ätit det här för. Ja, men det var länge sedan nu. Fan. Det är sjukt roligt att folk kommer fram till mig i skolan. Ja. Det är lite roligt. På ett sätt. Eller? Är det så varmt? Vilken är varm? Hallå? Vilken är varm? Maten. Vilken? Den är den. Alltså en chelad som är varm. Nej. Den är nu. Nu länkar den. Vad? Den andra. Den vad? Den här kan. Det var så många så jag vet inte vilken du pratar om. Den här med vloggarna jag prankar. Mm-hmm. För ofta jag säger att jag prankade och så då läste jag flera gånger, då ser de att de inte fattar vad jag menar. Mm.
Jag hoppas förresten att ni alla mår bra. Vi har gjort en challah som kyckling, för det finns ju, man kan göra på köttfärs också. Tror jag. Jo, det kan man. Va? Shoutout. Mm. Nej. Hur gör man det då? Det är så han stod där bakom. Nej, det är den där ången. Det här är nog den snabbaste mat man kan göra, tror jag. Det är lätt, mamma. Du säger bara på en kanal vad den heter. Visa bild. Och sen säger man, gå och prenumerera på den och gör det. Det är lätt, och sen då är det jättekött. Ja. Jag har ingen mobil. Ni vet ju en del av att David hittar grejer och håller på att pranka mig med konstiga saker. Men det bjuder jag på. Han säger, för fan! Ja, men vadå? Fan, du tänkte misspela min mobil. Och ni kan ju faktiskt gå in på Davids och den sidan där han håller på att pranka mig och håller på med en massa tokigheter. Det syns inte. Jag vet inte, jag ser det. Det är för långt bort. Ska se här då. Där. Davids sida där han pranks mig. Som ni kan gå in och prenumerera och tycka och vad ni vill. På David Jonssons pranksida. David. Oj. Och det jag prankar inte bara. Ja, det reagerar på videon här. Och? Vloggar, ja. Men jag reagerar mest, men flera videos har jag reagerat på de som prenumererar på dig. De som typ, oh shit, som har gjort videos om oss två reagerar på. Mm-hmm. Och sånt. Och en video har jag reagerat på, en video när mamma är med. Ja, just det. Det var bara en, va? Ja, jag tänkte. Och då vill att vi, du ska vara med och att reagera på flera videos. Mm. Då ska du göra också. Och det är relativt tvunget. Men. Ja, men. Blomkål. Var det gott, Krille? Mm. Så någon gång kommer jag ta med henne igen. Henne? Mamma, dig. Det låter roligt. Du har vitsås på hejkan. Åh, mina brallor, David!
Alltså du, din lilla korv. Nej, ni vet att hon inte tittar i kommentarsfältet så mycket. Nej. Så skriv vad jag ska kunna pranka mamma på. Och då ska du inte läsa din jävel. Varför ska jag det? Nej, jag ska inte. Du ska inte ens läsa vad de skriver. Det där. Du ska inte veta vad jag ska pranka dig. Jag tittar nästan aldrig på kommentarerna. Det är bara för att jag orkar inte läsa massa skit. Nej, men det är inte bara det, jag tror det. Man har inte hunnit med, liksom. Men du ska inte läsa. Och skriv i kommentarerna vad jag ska kunna planka henne på. Mamma. Men skitsamma, mamma. Nej. Jo. Jag säger mamma. Men skriv i alla fall i kommentarerna vad jag ska kunna pranka henne. Och skriv verkligen om ni vill att hon ska med in i videos när jag reagerar. Och det roligaste är att jag har fått 159 prenumeranter. Fast du inte har hjälpt mig än. Men nu har du hjälpt mig lite. Nu ska vi se. Det där var gott. Varje gäst som jag har i mina videos länkar jag alltid. Oh my god, nu ska vi se. Au! Nu åt jag så här fort igen. Så har för ett ord. Ja, kan vi se den? Ja, slut. Men lugn. Ja, ah, okej. Efter den här videon senare ska du, då ska jag reagera på den videon. Då ska du följa med. Oj, klockan så sent liksom. Men då ska du vara med. Du ska inte säga nej, du ska vara med. Kan du äta nu då? Ja, men du ska vara med. Så är det. Du ska vara med. Du måste ge ditt arslet i stolen. Du ska vara med. Världens största örtsalt. Nej. Jag har inte sett något större än den här faktiskt. Den är liten. Nej. Inte om du jämför med andra vi hade. Ja. Pollen. Ja. Wow. Det är så där man är på tiden. Prata då! Det är ju det. Då pratar jag. Skämtar du? Alltså det är såna här dagar, jag vet inte vad jag ska säga. Vet jag tål inte. Det räcker ibland bara att vara här, vet du. Ibland bara räcker det att vara här. Inte som jag vet. Vet du? Jag tror inte när killar snackar skit om tjejer på ute. De är inte, inte snällt. Nej. Igår när jag pratade med en, det var en tjej som jag följer. Jag har hon följt tillbaka killen. Vad tror jag? En kille skrev till henne att hon ser ut som grinchen. Oh my god, vad elakt. Vet du, då flippade jag totalt och skrev han. Vad fan är det för fel på det där?
Jag kan ta upp rösterna. Alla ser ut som, alla ser ut som de gör och alla är fina på sitt sätt. Alltså varför måste de vara så jävla elaka? Alltså då fick jag fucking damp igår på riktigt. Innan. Jag vill ta upp vad fan jag skrev på riktigt. Alltså. Om ni kan hitta en. Men just det. Men hur jag vill kolla hur stavar man ju är ju för gatan. För ett F. J-U-M. Jaha, du fyller på våra oljelampor. Ja. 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 Trevligt. Hur mycket fyller du på nu då? Ja. Ändå. Ja. Jag skrev, wow, hjärta, hjärta, för jag tyckte det var en snygg bild. Ja. Mm. Då skrev han Grinchant här. Mm. Ja. Ja. Ja, visa en respekt, sa jag. Här vet inte riktigt hur jag... Vänta. Här, åh nej. Nej, va? Ja. Ja, jag tror att jag ska först visa respekt. Och sen skicka en sur gubbe. Mm. Jag vet inte riktigt hur jag ska uttrycka mig själv. Nej, men lär dig. Skriver jag. Ha, har du någon kurs som du rekommenderar för att lära sig? Leta själv, sa jag. Absolut, ska jag göra. Så var han otrevlig. Ja. Men gud, men... Vadå inte vet hur man uttryckte sig? Vadå Grinch? Ja, gör det. Alltså, på riktigt. Vet du, då flippar jag totalt att gå strax. Nej, jag tänkte säga att gå strax. Hur mycket lampa är den här? Här? Jag tänkte på... Har du fyllt den där också? Ja. Jag tänkte på att skriva gå strax, ja. Men gå inte till samma nivå, liksom. Vad är torpen när folk håller på med sig? Okej, okay, det är inte. Man ska inte vara jävla kong mot någon. Nej, men det jag blir mest irriterad på där med folk... Ja. Jag förstår det. Alltså, man ska vara snäll, va? Alltså, jag hatar inte att man ska vara elak hela tiden. Fy fan. Jag är lite trött idag, så jag har därför känns som att jag inte har så mycket att säga. Jag kommer inte på något, jag känner mig helt så här jävla idag. Hej då, hejsan! Det var allt jag kom på! Nej, jag skojar. Idag är Filip och jag är här. Vad vet ni? Och jag heter då. Han är... Hon heter... Något. Gå på den här på hand. Vänta. Ta det lugnt, lille man. Skriv till mig vad jag ska kunna pranka händerna. Och vi två busar, det är inget elakt, det är bara ett skämt. Nej, jag tänkte bara att du kanske var med vid en av del. Men hur som helst, jag hoppas att ni har haft en trevlig måltid. Nu ser vi om jag är lite sen och lite järnlöjt kom på vad jag ska säga. Exakt! Men jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Du kan prata lite högre. Fortsätt tummen upp. Fortsätt prenumerera. Fortsätt tryck på aviseringsklockan så att ni får notis om nästa video. Så... Och sen finns jag i länken. Och sen så glöm inte bort att kärlek övervinner allt. Och glöm definitivt inte bort att jag älskar er alla. Ha en bra... Får jag säga en sak? Ha en bra dag. Älskar er. Hejdå!